Du är lika begränsad, inkompetent och förvirrad som någon i debatt i SVT Forum. Du är lika inkompetent som en minister, som en generaldirektör. Du missbrukar ju ordet effekt. Vi har ju pratat tidigare ikväll i det här programmet om hästkraft. Du vet ju vad som är effekt, va? Watt, kilowatt, hästkraft, megawatt. Och för då använda det ordet där det inte hör hemma. Det finns ju inverkan, påverkan, resultat, följd och så vidare. Det finns ju massvis med svenska ord som en lärd i Lund borde känna till. Men det är ju bara spel för galleriet. Det har inte tagits upp en enda vettig fråga i Fråga Lund. Han skäms över att vara en svensk medborgare. Om han är frisk.